Det går inte som vi ser det att nå klimatmålen med mindre än att man har en fossilfri, planerbar och stabil elproduktion. Jag heter Carl-Oskar Bolin. Jag är energipolitisk talesperson för Moderaterna. Jag är riksdagsledamot från Dalarnas län. Som jag ser det så står allt och faller med förmågan att elektrifiera samhället. För det är så vi kan bryta de fossila utsläppen. Sverige har ju haft en väldigt stark komparativ fördel i det att vi har haft ett fossilfritt elsystem under väldigt lång tid som dessutom har varit stabilt, pålitligt och billigt. Tyvärr så har vi rört oss bort ifrån den positionen när vi istället borde ha förstärkt den. Jag tror framförallt att vätgasen kommer efterfrågas som en insatsvara till exempel i industriella processer där den kan trycka ut koldioxid på ett mycket effektivt sätt. Och eftersom efterfrågan i den delen är så stor så tror inte man ska göra sig illusionen att vi till exempel kommer kunna använda vätgas till att göra ett planerbart elsystem. För det finns mycket enklare och billigare sätt att skapa planerbarhet i elsystemet. Jag tror att vi kommer använda mer el och jag tycker mig se att det finns en stor konsensus kring den uppfattningen. Energipolitiken hjälper oss att lösa andra samhällsutmaningar, till exempel våra koldioxidutsläpp. Men också lägger grundläggande förutsättningar för konkurrenskraft, för arbetstillfällen, för att hushållen ska klara sina ekonomier. Jag tror att det blir kärnkraftsutbyggnad, åtminstone om vi vinner valet. Det jag tycker är bra ändå är att det verkar ändå finnas en konsensus om att vi kommer ha ett väldigt stort tillkommande elbehov. Det tror jag egentligen alla partier har identifierat idag. Sen har vi lite olika uppfattningar om hur man bäst når det målet. Jag tror att jag har blivit mer och mer fast övertygad om behovet av planerbar elproduktion givet hur jag har sett så att säga, elsystemets utveckling och hur det så att säga fungerar på, eller kanske ibland nästan inte fungerar på systemnivå. Ja, jag har ägnat mig åt base jumping i mitt tidigare liv, höll jag på att säga. Men jag är stor vän av luftsport som jag har ägnat mig åt i olika sammanhang. Alltså jag har en ständigt pågående energiupplevelse i det att jag bor precis bredvid Dalälven och jag ser 340 kubikmeter vatten flytta förbi varje sekund. Och det blir en väldigt påtaglig känsla av att det finns en mycket stor naturkraft där som vi i Sverige ska vara glada över att vi har. Och som vi också har lyckats tämja och skapa välstånd av. Det tycker jag är fascinerande och bra. Jag tror ju förmågan att få ner kostnaden för ny kärnkraft genom så att säga serietillverkning offsite. Den känns väldigt lovvärd. Den skulle kunna så att säga lösa många energipolitiska problem i framtiden. Ja, jag har panelat om mitt hus och tilläggsisolerat det. Nej, det tror jag inte. Ja. Ja. Ja, med en ny regering.